Logistikpodden. Du lyssnar på Logistikpodden, förhoppningsvis inte för första gången, men om du gör det så kan jag berätta att det här är en podd som handlar om logistik, där jag, Per-Olof Arnäs, nördar ner mig tillsammans med branschens kändisar, antingen de som är eller de som borde bli. Och idag sitter jag mitt emot en person som jag inte känt sådär jättelänge, men som har ett väldigt intressant företag som precis har lanserats. Och jag pratar om och med Andreas Vromsmyr. Välkommen hit. Tack så mycket. Vem är du? Mitt namn är Andreas Vromsmyr. Jag är vd, grundare och ägare av Adnavim AB. Adnavim? Adnavim, ja. Det är ett nystartat företag. Vi har varit igång i ganska precis ett år nu. 1 september 2017 startade vi. Och idag är det den 7 september. Precis. Och Adnavim står för till skeppet och är en marknadsplats för transport- och logistiktjänster. Latin, eller? Det är latin. Adnavim, eller hur uttalas det egentligen? Vi brukar säga Adnavim. Ja. En liten engelsk variant av Adnavim. Ja. Men vi hör också en del olika uttryck beroende på var vi är i världen. Så det handlar om sjöfart? Det handlar om sjöfart. Ja. Men också om logistik? Men också om logistik. Men där, det är ju inte där historien tar sin början, eller hur? Nej, historien tar sin början för mycket, mycket länge sedan. Egentligen redan efter jag gick ut universitetet, industriell ekonomi, och började på ABB. Vad läste du? Jag läste industriell ekonomi i Jönköping. Och därifrån så gick jag till ABBs traineeprogram i Västerås. Det är ju berömt. De var tidiga med traineeprogram, vet jag. Redan på 90-talet var det ju känt att det var ett av de bättre traineeprogrammen. Och de var väldigt tidiga med traineekonceptet, ABB. Hur funkar det att vara trainee på ett sådant stort företag? Vad är det för någonting, ett traineeprogram? Ett traineeprogram på ett bolag som ABB ger en unik möjlighet att få se och lära sig väldigt, väldigt mycket om väldigt många funktioner. Vi jobbade med försäljning, vi jobbade med marknadsföring, vi jobbade med ekonomi, vi jobbade med logistik och inköp och produktion också. Fick träffa höga chefer från hela världen, fick gå ledarskapsutbildning, fick gå en mängd med kurser och nätverka med övriga traineeprogram runt om i Sverige också. För trainee på ABB var man i 2 år, va? Något sånt. Precis, vi var först i Sverige och sen åkte jag över till England i 1 år. Och jobbade med ett projekt inom e-handel och inköp. Så vi rullade ut ett inköpssystem ganska tidigt på den tiden för den typen av material som inte är direkt material, indirekt material. Och när man då är trainee, då får man testa på lite olika yrken eller befattningar, lite olika organisationer och så vidare. Precis. Och du testade på e-handel, sa du, rulla ut? Ja, jag rullade ut e-handelsplattform en stor del av min tid. Jag bodde i Sverige och i England. Och det var ju i grund och botten så är ju en utrullning av ett IT-system handlar om förändringsarbete. Det handlar om att förändra folks beteende. Gå ifrån att köpa traditionellt med telefon av kanske de som finns runt hörnan till att jobba med digitala kataloger, jobba med att köpa på ett strukturerat sätt och därmed egentligen få både ner kostnaden och upp leveransprecisionen och att du samlar volymerna på det. Här handlar det om business to business. Det handlar om business to business. Ja, och det är ju inte det. När folk hör e-handel så tänker de Dustin och Zalando. Ja. Ja, Amazon. Men det här är det business to business. Precis. Fast vi hade ju en Dustin som en av de leverantörerna som på den tiden också var inkopplade i vårt inköpssystem. Ja, för ingenting är någonsin enkelt. Det är ju så. Världen är komplex. Det är väldigt lätt att säga, men det är ju konsumentsvärlden. Nej, allting är connectat till allting annat på något sätt, på något plan. Så att, men vad skulle du säga då? När var detta? Detta var 2001. Ja, det är ganska länge sedan nu. 2002. Ja, det var liksom 5-6 år före iPhonen. Precis. Vi hade inte vårt digitala beteende, det var inte så moget då.
Utan tvärtom så var det den analoga som man såg som var det normala och det digitala som det speciella. Mm. Idag är det ju lite tvärtom. Idag är det idag stod jag i någon kö i någon butik som sa att ja, vi tar faktiskt fortfarande kontanter. De flesta andra gör inte det. Det var en gammal dam som ville handla för sin 50-lapp då. Och hon var jättefrustrerad för att hon inte kunde göra det överallt längre. Det analoga håller på att försvinna som norm. Vi går snabbt mot en mycket digital värld. Ja, och inte alls i samma takt som Kina som går ännu snabbare. Alltså det, vi ligger ju efter i mångt och mycket också. Mm. Det där. Så att det är lite intressant så. Men du jobbade med att rulla ut IT-lösningen då, alltså backbone för att kunna hantera e-handel istället för traditionella transaktioner att man ringde och beställde eller faxade, eller vad gjorde man innan? Det stämmer jättebra. Så att innan så faxade man mycket, ringde mycket, hade en jättemånga leverantörer i leverantörsbasen. Och jag höll på med det under ett bra tag. Ända tills vi kom hem tillbaka till Sverige igen. Och då halkade jag lite av ett bananskal in på att inköp av transporttjänster är någonting som ABB-koncernen behövde fokusera på och jobba på. Den här e-handeln du jobbade med, var det ABBs försäljning eller var det ABBs inköp? Det var ABBs inköp. Precis, så att det handlar inte om att sälja grejer till andra, utan det handlar om att få en plattform där ni kunde hantera alla era inköp. Så därför blev Dustin en leverantör in där. Stämmer jättebra. Och andra, ja. Och nu ville du gå in och köpa transporttjänster? Ja, det blir en naturlig del. Vi hade jobbat mycket med inköp, mycket med processer, mycket med system. Och inköp av transporter är ju en av de stora indirekta commodityna som många företag har. ABB lägger ju hundratals miljoner bara i Sverige på inköp av transporttjänster. Och när du kallar det för en commodity och inte för en tjänst, transporten, vad menar du då? Med en commodity så levde vi enligt devisen på ABB på den tiden. Att en commodity är någonting som du bara behöver köpa för att du ska kunna göra din produktion. Något eller, standardiserat. Ja, något standardiserat. Som är, och i vår värld så är ju en transport ganska standardiserad. Du köper någonting, förväntar dig att den ska komma fram hel, ren och i tid. Och det är ju det viktigaste. Om det sen står företag A, B eller C på lastbilen eller på båten är sekundärt så länge varorna kommer fram just hela och rena och i tid. För det är ju det här som väldigt, alltså det är många som förstår det, men det är väldigt många som inte förstår det också. Det är, just nu undervisar jag i detta och när den här avsnittet publiceras så kommer den kursen precis ha varit färdig. Den heter Transport- och distributionsekonomi. Och den heter så för att det är två helt olika saker. Transportekonomi, det har vi transportföretagets ekonomi. Vilka fordon ska göra vad? Hur ska jag lasta dem? Om jag har möjlighet att samlasta, har jag någon backhaul? Behöver jag resursoptimera? Behöver jag ompositionera mina container, mina lastbilar? Vilka linjer ska jag operera? Allt det där. Det är sånt som transportföretag ägnar sig åt. Och sen har du distributionsekonomi. Och det var det ABB, det du höll på med, ägnade sig åt. Det vill säga, okej, mellan vilka adresser behöver jag skicka grejer? Och vad jag vill betala för det? Och vilka parametrar ska styra produktionen av den här tjänsten? Strunta fullständigt i vilken typ av lastbil eller hur många eller var terminalerna finns eller något sånt. För det är distributionsekonomi. Mm. Så att man brukar säga trafik då vet man om att fordon kör i en infrastruktur. Transport, då vet man från och till. Logistik vet man varför. Lite grann så. Grovt uttryckt. Så det är lite intressant att du beskriver just det perspektivet. För att för ett transportföretag så är ju det som ni inte bryr er om, det är ju deras hela verksamhet. Hur ska man göra allt detta? Hur ska man lösa det? Och det är ju det segmentet du är inne i nu. Lite grann. Det stämmer också bra. Ja, så du har liksom bytt. Vi kommer dit så småningom. Mm. Men det är en liten reflektion där över att det är ganska stor skillnad mellan de två perspektiven. När man pratar just transporter. Mm. Så att, okej, så du jobbade med, och när var detta på ABB? Det var 2000? Det var från 2003 och framåt. Och mitt fokus var sjö- och flygtransporter. Vi hade precis startat upp en global inköpsroll som fokuserade på att köpa globala sjö- och flygtransporter. Och strategin var på den tiden att jobba med speditörer enbart. Låta dem, som du säger, optimera. Och också optimera vilka carriers som var inblandade
i det hela. Och jag träffade fantastiskt mycket bra företag och människor runt om i världen som är riktigt duktiga på att också optimera allt ifrån fyllnadsgrad till att få med sakerna på båtarna och flygplanen och så vidare. Och det här med flyg och sjö. Första gången jag kom i kontakt med det var när jag exjobbade 1996 åt ASG Air & Sea. Och då undrar man ju, alla man pratar med, vad är det här? Alltså, hur kan man kombinera liksom flyg och sjö och tro att det finns några stordriftsfördelar? Eller varför kombinerar man det? Liksom? Det låter väldigt, väldigt underligt. Men det är det inte. För det handlar ju om internationella. Det är ju väldigt mycket byråkrati kopplat till internationella transporter. Precis, och det ska vi ha med oss i åtanke också med den globala utvecklingen som sker just nu. Att tittar vi tillbaka på den tiden, det är ju 15 år sedan nu ungefär. Då var ju världen inte stor och farlig, men den var ju mycket mer långt borta än vad den är just nu. Internet var i sin linda. Visst, du hade börjat prata med, men du använde fortfarande faxen i mångt och mycket. E-posten hade börjat komma in i verksamheterna. Men Kina var långt borta på den tiden. Du fick kommunicera på genom andra kanaler. Det var också helt andra internationella regler för ja, hur enkelt det var att den internationella handeln hade ju precis börjat slå igenom till fullo. Och det var ju en väldigt högkonjunktur också i att ja, från att köpa någonting i Sverige så köpte du någonting i Kina och fraktade hem det. Och besparingen på den tiden var också så stor i materialpriset och produkterna. Vilket gjorde att transportkostnaden då var ju inte alls lika viktig som den är nu. För att du hade sådana besparingar in i din produktionslina eller ut i försäljningen ändå. Och där har jag ju förstått att även om det är billigt att producera i Kina så har ju lönerna gått upp rätt rejält där de senaste åren. Det vet jag hade något exempel när man tittade på filéfisk i Kina. Det var ett bolag som gjorde. Och då stod det i den här tidningsartikeln att de tjänade $100 per månad. De här stackarna som jobbar i den fabriken, för de har ju inte så roligt då. Och då föreläste jag om detta. Och då var det en kinesisk kille i publiken som räckte upp handen och sa, det där stämmer inte längre. De tjänar $200 i månaden nu. Och det här var något år senare. Fortfarande fruktansvärt lite pengar jämfört med för det jobbet de gör. Men lönerna stiger kraftigt. Mm. Och med den utvecklingen under så pass många år så har det också gått tillsammans med att ha en valuta i Kina som har blivit bra mycket starkare än kronan i det förhållandet. Så har du fått både inflation på upp till 8-10% under flera års tid. Samtidigt som du har en starkare valuta så påverkar det ju. Och att vi har vant oss vid att köpa saker billigt från Fjärran Östern. Så är det, så är det. Och sen också att, och det hör man om man lyssnar på poddar som Digitala Draken till exempel. Som jag brukar tipsa alla jag träffar om just nu för jag tycker den är så bra. Att Kina har ställt om från att vara en produktionsmarknad till en konsumtionsmarknad sista 10 åren. Det vill säga de konsumerar enormt mycket internt i Kina som vi aldrig ser. Det är en enorm marknad med hundratals uppkopplade personer som har en digitalt beteende som vi inte är i närheten av här i Europa. Ja, jag tycker man slås av det väldigt. Jag har rest ganska frekvent i Kina sedan 2004 ungefär. Och tittar du på Kina 2004, 2010 och idag så är det en enorm skillnad på kineserna och deras beteende. Det är väl 3 olika länder de 3 åren. Snudd på, alltså, vissa delar av Kina kan jag tänka mig. Storstadsregionerna. Precis, och det är ofta där jag håller till i Shanghai. Men senast nu var jag i Shenzhen. Och vi pratade mycket i Göteborg om att vi ska vara den första fossilfria staden. Men det är väldigt spännande när man kommer dit. Och sen kommer du ut till flygplatsen och det står 200 batteridrivna taxibilar som tar in till stan. Som är fylld av batteridrivna bussar. Vi har 2 busslinjer som är, en som är helt batteridriven, 55-an. De har väl 10 fordon tror jag. Det är lite hybrider också. Och sen har vi 2 16-bussar i Göteborg. Mm. Och det är vi jättestolt över. Det är fantastisk utveckling och fler sådana. Men det går lite fortare på andra ställen. Ja, just utvecklingshastigheten i Kina är fantastisk. Om man ska titta mer på Kina, det är en liten parentes där, men jag tycker det här är så intressant. Du har rest mycket där, säger du. Och det ni jobbar med nu är väl främst flöden till och från Asien då? Via sjöfart. Precis, just nu så fokuserar vi mycket på Fjärran Östern.
Kina och Vietnam är två av våra startmarknader. Och med flöden in till norra Europa primärt sett. Och där har du ju en stor potential av de stora globala sjöflygtransporterna. Jag läste någonstans att ungefär 27% av allting vi importerar till Sverige kommer från Kina på sjöfart. Ja, det skulle nog kunna stämma. Vi importerar mycket från Kina. Definitivt. Och det är ju inte bara, det är inte bara kinesiska produkter, utan det är ju europeiska produkter som tillverkas där. De har blivit vår verkstad i mångt mycket i många branscher. Så att, ja, det kan nog stämma. Tillbaka till ABB. Du jobbade med flyg- och sjötransporter. Jag jobbade med sjöflygtransporter. Vi jobbade i ett globalt team. Vi gjorde globala upphandlingar. Vi skruvade åt de globala speditörerna som jag har jobbat med allihopa. Ganska så rejält. Hur gör man då? För jag har ju hört om sådana här upphandlingar tidigare. Där det kanske bara finns 4-5 stycken som ens kan vara med och bjuda på det man, om man är ett stort globalt företag, så finns det inte så många om man vill ha en leverantör. Precis, och vi körde ju strategin på den tiden att på alla linjerna så ska vi ha mer än en leverantör. Vi körde dual eller multiple sourcing. Vi körde också en strategi som var ganska effektiv, att vi bröt ner komponenterna på traditionellt inköpsvis. Tittade på terminal och hantering för sig, sjöfrakten för sig, tullhanteringen för sig, dragningarna för sig. Så ni köpte inte one-stop shopping, alltså att ni köpte hela kedjor? Nej, utan vi bröt ner det och sen köpte vi ju allting av en av de stora aktörerna. Men vi hade ju alltid konkurrens på varje länk då? På varje lane också. För att vi upptäckte ganska snabbt att det finns ingen speditör i världen som är bra överallt. Det finns många bra speditörer. Det finns fantastiskt duktiga människor. Men det finns ingen som är bra överallt eller är konkurrenskraftig överallt. Utan vi vill ju hela tiden, utifrån det här med att leverera helt rent och i tid, att när de parametrarna var uppfyllda så ville vi ju köpa så billigt som möjligt. Och det var där vi styrde logistikupphandlingarna från. Vi köper och vi mäter leveransprecisionen. Vi köper och mäter att vi får det levererat till oss rent och snyggt. Och när de parametrarna möts och ledtiden är bra, så vill vi köpa så billigt som möjligt. Vi undervisar ju det här med single multiple sourcing och så vidare, och för- och nackdelar med det. Och här ser du en klar och tydlig strategi att ni körde multiple, det vill säga ni låter flera potentiella leverantörer konkurrera om er som kund. Och det går att göra under vissa situationer, och vissa situationer väljer man hellre partnerskap på grund av att det kanske är en kritisk komponent eller kritisk tjänst eller något sånt. Hur var det då att jobba med multiple sourcing? Var inte det, hur mycket energi fick ni lägga på leverantörsrelationer? Vi hade ju fortfarande ett begränsat antal globala leverantörer. Så att vi hade ju en bra relation med allihopa egentligen. Ni var kund till dem någonstans. Ja. Och därmed så kunde vi ju bara, hittade vi en lane som inte fungerade, så kunde vi ju bara prata med någon av de andra som ändå var i närheten. Och sen fick vi ju en bra produkt i slutändan. Men jag skulle vilja relatera till att mycket av det som du säger, single eller multiple sourcing, tycker jag hänger samman med, ser man på transporter som en commodity eller ser man på det som någonting affärskritiskt? Och man kan göra båda delarna. Är du ett e-handelsföretag och har en distribution, så är det ju en affärskritisk verksamhet att plocka. Du kan ju inte använda flera olika lager, utan du måste ha en setup som funkar. Men däremot så har du ett inbandflöde från Asien, så blir det mycket en commodity på ett kanske annat sätt. Ja, för de burkarna ska till samma ställe och det är först där de bryts upp då. Alltså precis. Det är en container som byter adress bara egentligen. Ja. Och det är klart, då är det en standardiserad förflyttningstjänst. Då spelar det inte så stor roll vem som gör den, för det är rätt många som kan leverera just den nyttan då. Att flytta en container från Shanghai till Göteborg till exempel. Just det. Men också att när vi tittar på anledningen till att vi bröt ner det så pass mycket som vi gjorde, är ju också då att vi kunde ha en jättebra service i Shanghai, men en ganska dålig service i Ningbo eller Xiamen.
eller en annan prisbild där, som också gjorde att det var, att det faktiskt var värt att jobba med flera parter. Och i upphandlingen så var vi ändå tvungna att aggregera ihop datan och informationen. Så att vi kunde inte namnge varenda lane 100% heller. Nej, det förstår jag. Men hur mycket hands-on behöver man vara som kund i ett sånt globalt komplexa försörjningskedjor? Hur mycket, när ni väl hade bestämt att ni hade upphandling med en viss frekvens varje varannat år eller något liknande, hur mycket kan ni sen bara släppa det? Eller hur mycket följde ni upp? Vi kunde släppa det en del. Vi kunde följa upp ganska mycket. Komma tillbaka till där jag började egentligen på ABB, så handlar ju även utrullningen av flera transportörer om förändringsarbete. Vi jobbade ju med alla ABBs fabriker, alla ABBs divisioner, säljkontor. Och de har ju olika krav, olika preferenser och olika perceptions, förutfattade meningar om vilka som är bra och vilka som är dåliga. Mm, så funkar vi människor. Ja, och det tycker jag är det roliga med att driva förändringsarbete. Är just att det gäller att locka fram det här hos medarbetarna. Att utmana det lite, eller? Och styra dem lagom mycket, men ändå inte utan att ha pekbenen, utan vi ska ha moroten där. Och det är också, ja, och då hjälpte det också att komma med en portfölj av leverantörer istället för att säga att du ska bara köra med dem därifrån. Men satt du på huvudkontoret? Vi satt på huvudkontoret i Västerås. Jobbade med, ja. Så inte i Schweiz? Nej, inte i Schweiz, men vi jobbade med de transportupphandlingarna ifrån Zürich. Så att vi tillhörde egentligen det schweiziska huvudkontoret när vi gjorde upphandlingarna. Så ni steg ni ner från huvudkontoret så att säga och kom och berättade för er facility i Brasilien att så här ska ni göra? Ja. Hur funkar det? Det funkar ibland, för det mesta. Det funkar inte alltid. Utan mycket av att driva förändringsarbete för att spara kostnader är ju att övertyga och få in människorna i samma båt. Det är ju ledarskapet. I Sverige jobbade vi mycket med att få ihop alla transportköpare som jobbade på de olika delarna. Förklara, involvera, nyttja deras kompetens för att också få en bättre utfall av det hela. Men visst, det blev ju kompromisser. Alla var inte alltid nöjda. Men i stort så blev det väldigt bra och vi sparade enorma pengar för ABB-koncernen. Men det du satt på, var det en stabsfunktion eller var ni högre upp i en linjefunktion jämfört med de som jobbade med inköp ute i organisationen? Hur funkar organisationen? Man skulle kunna säga att vi var en stabsfunktion. Vi satt på ABB huvudkontor och vi jobbade med alla divisionerna. Något som en tidigare gäst, Mattias Kettel, har gett som råd till, han är mentor åt en massa människor, det är att sitta på huvudkontoret. Sitt så nära makten du kan om du vill göra karriär. Stämmer det? Jo, men ja och nej tror jag. Jag tror du måste gå... Det är bra att sitta på huvudkontoret för att få den holistiska bilden över strategiska beslut. Men det är också oerhört viktigt att jobba i verksamheten för att förstå, för att inte bli för teoretisk. Mm, det har jag också hört från andra gäster som John Wedel som också har jobbat ihop med Mattias. Han säger, sitt på verkstadsgolvet eller sitt på lagret om du är logistikchef. Du kan inte sitta på huvudkontoret då. Nej, jag tror mycket på det att du måste ner och få smuts under fingrarna också. Du måste känna att vad är de verkliga problemen, att ja, lastbilen kommer inte som den skulle och då kan man inte bara ringa någon, utan då måste man lösa problemet där och då. Och för att få den förståelsen så är det ju oerhört viktigt att man också är ute på golvet. Så ska man slå ihop de där två råden så ska man säga, sitt någonstans. Mm. Och gör det bästa av den situationen du har då. Lite grann. Nej, men det handlar väl om lite olika syften kan jag tänka mig med vilken typ av jobb man har och så vidare. Definitivt. Men du jobbade nära ledningen då, i en stab. Hur länge var du där?
Jag var där fram till och med 2008. Mm. Och vad hände då? 2008 så började jag jobba på Gunnebo istället. Mm. Det var ju mitt i finanskrisen. Ja, det var precis innan finanskrisen. Mm. Och det kanske var lika bra det. Mm. Att jag hade tajmingen att byta innan det blev stopp. Och... Väldigt många av mina gäster bytte. Gjorde någonting då? Mm. För att de var tvungna eller det hände något eller förutsättningarna förändrades så radikalt. Eftersom jag intervjuat dem här så har det gått bra för dem allihop. De har blivit kändisar nu i logistikbranschen. Men jag tycker det var roligt, eller roligt och roligt, men intressant att se vad en sån djup lågkonjunktur för med sig när man tittar 10 år senare. Mm. En massa bra saker hände, men efter ett tag då. Ja, och det tycker jag. Jag bytte som sagt när det fortfarande var högkonjunktur. Och då bytte jag till Gunnebo. Jag började med transport och logistik där också. Vilken del av Gunnebo? Eller vem? Ja, Gunnebo är ju en börskoncern med huvudkontoret i Göteborg. Jag satt på huvudkontoret i Göteborg och jobbade även där med alla bolagen. Blev ganska så snabbt logistikansvarig för hela koncernen. Mm. Det är ju ingen liten uppgift. Nej, det som är kul, riktigt kul med Gunnebo, det är ju att det är ett globalt börsbolag med som fortfarande är tillräckligt litet för att kunna greppa. Verksamheter på 3 kontinenter, fabriker i Europa, Asien, USA, säljbolag över hela världen. Jobbar både med direktförsäljning men också med kanalförsäljning. Som logistikansvarig för hela den koncernen så gällde det ju att hela tiden prioritera det som är viktigast här och nu. Och du jobbar både med inbound och outbound då, eller? Vi jobbade både med inbound och outbound. Och jag var också på den tiden vd för det tyska bolaget som vi hade centrallagret i. Som var som ett Gunnebo logistikbolag. Där vi egentligen körde mycket av ordrarna som var lagerlagda på. Hur många resdagar hade du per år? Jag hade väldigt många resdagar per år. Jag reste frekvent över hela världen. Men det var ju en fantastiskt mycket människor. Och det blev också... jag blev väldigt ödmjuk också för de både skillnader vi har i världen. Men framförallt likheter. För att människors behov och människors beteende, när du lär känna personer så är det ganska lika personer du träffar. Det kan jag ställa upp på. Det gör inte så mycket om du är kines eller indones eller om du är indier eller om du är fransman eller britt eller amerikan. Men visst finns det nationella särarter? Alltså, jobbar man i internationella projekt så ser man ju det där. Alltså det som ofta blir karikatyrer i komedier och sånt. Det finns ju underliggande särdrag i olika nationaliteter som är rätt roligt att observera. Självklart gör det så. Och det finns ju olika beteende och det finns olika sätt att kommunicera beroende på vem du pratar med. I grund och botten så är vi ändå ganska lika. Vi vill vara snälla mot varandra. Vi vill göra ett bra jobb. Vi vill ha en familj. Jag har en annan formulering på det där. Get made, get paid, get laid. Det är de 3 stora drivkrafterna som mänskligheten har. Och sen beror det på vilken som är starkast för just dig. Styr hur du beter dig. Ett annat sätt att se på det. Ett annat sätt att se på det. Ja, nej, men det är en, naturligtvis. Vi har vissa biologiska drivkrafter i oss som gör att vi strävar efter vissa saker. Och det har vi inprogrammerat i våra hjärnor, tror jag. Väldigt mycket. Och sen blir vi programmerade av samhället och så också. Jag har ju insett att det är ingen skillnad på ett konsortium som förhandlar om vem som ska göra vad i ett EU-projekt och ett barnkalas där alla vill ha största godispåsen. Alltså det är exakt samma mekanismer, bara att det är vuxna människor istället för 5-åringar då. Ibland är det svårt att säga vilka som är mognast i en sån process också, faktiskt. Så att, men vad roligt. Och när man är logistikchef för ett så stort bolag, då sitter du antagligen och basar över ett antal underorganisationer som har rapporterat till dig, antar jag. Precis. På den tiden så hade jag ju både en direktorganisation som jobbade med allt ifrån laget, centrallaget, som var helt direktrapporterande med hela orderavdelningen och
och det gänget som vi jobbade med där. Men det var ju också ett indirekt ledarskap över alla andra intressenter i logistiken. Det är ju försäljningsorganisationerna. Bland det mest komplexa vi jobbade med var ju sales and operations planeringen. Hur ska vi säkerställa att vi säljer det som finns på lager? Hur ska vi säkerställa att vi tar hem det på lager som vi vill sälja imorgon? Och hela tiden balansera det med kapitalbindningen och hur mycket vi som koncern har råd att lägga på balansräkningen. Vad tog du med dig från ABB in i Gunnebo? Du åkte upp ett par pinnhål också. Ja, det jag tog med mig var ju hur vi kunde spara pengar initialt sett. På att göra effektiva transportupphandlingar. Mm. Så ni gick över till Multiple, eller det kanske de gjorde? Eller? Det gjorde vi, men framförallt så gjorde vi nog en konsolidering. Innan vi kom in så var transporterna, alla köpte transporter. Mm. Och alla köpte transporter av vem de ville. Mm. Så att vi gick ju fortfarande till en Multiple Sourcing-strategi. Fast central då? Men vi gick ju från kanske 100 ner till 20 initialt sett. För att därefter krympa det lite till. Mm. Vi gick inte in och satte upp ett kontrolltorn, utan vi jobbade med flera aktörer. Mm. Och samtidigt så jobbar vi också då mycket med order management för att effektivisera administration och hantering. Mm. Kopplat både till order men också till transporter. Hur mycket gjorde ni någon mätning på hur mycket administrationskostnaden var i procent av någonting? Nej, inte på en övergripande nivå. Vi mätte ganska mycket på lagret. Hur mycket tid vi la eller hur många orders vi kunde processa med hjälp av personalen. Och ett av de roligaste mätetalen vi satte på plats under tiden när vi jobbade där var egentligen att vi satte upp en stor dashboard med och visade på orderförändringar. Vi hade orderförändringar på ungefär 40% initialt sett. Kan du förklara, vad innebär det? Det innebär att av alla orders som lades till lagret, så innan från ordern var lagd till den skeppades, så hade vi på 40% av alla orders någon typ av förändring. Det kunde vara en leveransadress. Det kunde vara en kvantitetsförändring. Genom att bara mäta och följa upp den biten och visualisera det för personalen och säga att det här är viktigt att vi jobbar med, för det här kostar pengar, så fick vi ökat administrationen extremt mycket. Vi gick inte ner till noll, men vi gick ner till en 10-12% någonting. Och det gjorde att orderavdelningen på lagret gick från att vara ganska överbelastad till att vi kunde bli av med både en och två personer och fortfarande ha en bra arbetsbelastning. Så vad det handlade om var att ni erbjöd viss flexibilitet till era kunder att ändra saker efter att man har lagt beställning. Och det blev ett problem då, för att ni var riggade för att hantera standardiserade order som inte ändrades. Eller är det så jag har förstått det rätt ungefär? Ja, så kan man säga. Att vi gav en jättebra service till kunderna. Vi la in ordrar snabbt, vi la in dem lätt. Men vi var också ganska flexibla på att kunna ändra dem. Vi var fortfarande flexibla, men vi la mycket mer tid på att ställa rätt frågor initialt sett för att få komplett data, så att vi slapp gå in och ändra i ordern igen. Jaha, så en anledning till att ändra kunde vara att man behövde fixa något som inte stämde? Ja. Eller för att vi inte hade frågat tillräckligt mycket när vi faktiskt la in orden i systemet. Så det handlar om datakvalitet egentligen då? Väldigt mycket. Ja, mycket handlar om det. Väldigt mycket handlar om datakvalitet. Det är antagligen att ni tänker på ganska mycket nu i din nuvarande roll också. Med datakvalitet just. Ja, datakvaliteten är det viktigaste jag har jobbat med i hela mitt liv egentligen. Från att vi jobbade med digitala kataloger i e-handeln på ABB till transportupphandlingarna, till lagerhållningen. Artikelregistret är det viktigaste registret du har. Är det rätt så sparar du ofantligt mycket i logistiken. Mm. Ja, det kan jag mycket väl tänka mig. Och nu, där vi jobbar nu på AdNavem, så är också datakvaliteten viktig för att vi ska kunna automatisera och erbjuda self-service till både kunder och leverantörer, så att
datorerna kan göra jobbet. Ja, det är en skalbarhetsutmaning man har och den klarar man inte utan att ha bra data naturligtvis. Hur länge var du på Gunnebo? På Gunnebo var jag fram tills 2014. Då tyckte jag att det var hög tid för mig att göra någonting annat. Jag har 6 år. Ja, jag har jobbat med logistik och supply chain i större delen av min karriär. Jag kände att jag behövde bredda mig mot marknad, försäljning. Och valde då att gå över till den sidan som jag har jobbat mot under väldigt lång tid. De som ska kämpa mot alla andra för att få kontraktet med ABB. Precis, så att jag blev vd för en speditionsfirma. Spännande. Ja, det var en kul utmaning och det var ett viktigt, nyttigt steg i min karriär. Vilket företag? Jag blev vd för Scan Global Logistics. Det är en dansk speditionskoncern. Finns i mycket i Danmark, Norden och har en bra täckning borta i Asien också. Hur är det att jobba för ett danskt företag jämfört med ett svenskt? Det finns kulturella skillnader mellan Danmark och Sverige. Framförallt så är ju den språkliga kommunikationen annorlunda. Därmed är inte sagt att danskarna alltid menar så mycket annat, men de är ju mycket rakare i sin kommunikation. Och när vi svenskar säger att har du tänkt på det här? Så säger en dansk, vad i helvete håller du på med? och egentligen menar vi samma sak. Vilket jag tycker också är väldigt intressant. Jo, men det är det, alltså, för att inte tala om britterna då, som har understatement-förmågan som är ganska, den är global världsklass. Absolut, och de har ju en, och de har ju ett annat språk som du måste lära dig att förstå deras ironi i saker och vad de faktiskt menar och säger kan vara två olika saker. Ett av mina favorituttryck är från en forskarkollega som är britt. När han sa att något var skitdåligt. Not terribly excellent. Var hans beskrivning av det. Och det betyder att det här är värdelöst. Det är not terribly excellent. Så att, jag gillar det där med språket. Jag tycker det är kul. Och ja, jag har också förstått att det finns kulturskillnader vad gäller Danmark och Sverige. Är det skillnader i ledarskap att vara chef för ett danskt företag och att chef för ett svenskt företag? Är förväntningarna olika? Det skulle jag nog vilja säga. I ett svenskt företag så har vi mycket konsensus. Chefen är inlyssnande för det mesta. Ser till att alla är med, tar sig tid att förklara varför man tar ett beslut oavsett vilken riktning det har. I Danmark så är min åsikt att det är mycket mer än förväntan att chefen ska kunna allt. Chefen ska ta alla beslut och chefen ska stå längst fram på barrikaderna och visa riktningen på dit vi ska gå. Och ta smällarna. Och de har ju också en helt annan inställning till att man har jobb så länge man tycker det är kul. Och sen går man vidare till någonting annat. Medan vi i Sverige ser jobbet som en livstids... En identitet. En identitet på ett annat sätt. Men jag har ju sett, alltså, de allra flesta länder, jag kan nog inte säga något, som inte har en mer auktoritär modell för hur en chef ska vara jämfört med Sverige. Som du säger, den inlyssnande, konsensusdrivna svenska ledaren då. Alltså, alla de länder jag har besökt och sett folk i chefssituationer så är det helt annan inställning till att vara chef än vad det är i Sverige. Det stämmer jättebra. Det är min uppfattning också. Och det är ju samma om du är i Frankrike eller om du är i Tyskland eller i Kina också. Och är det vi som har rätt eller är det vi som har fel? Det kan man undra. Alltså, är det bara vi som har fattat grejen med ledarskap? Jag vet inte. Det finns en väldigt spännande undersökning som heter World Value Survey. Jag vet inte om du har sprungit på den en gång. Jag har hört namnet men inte läst den. Nej. Nej, men den beskriver ju lite om hur vi svenskar är utifrån två stycken skalor. Och den är värd att surfa in på. Och länkar vi till den? Titta på. För också, redan där så ser du att Sverige är ju extrema. Vi är längst upp i hörnan. Och vi har ett betydande avstånd även till våra grannländer.
Och vem ligger nere i andra hörnan? Är det Nordkorea då? Eller, ungefär åt det hållet. Det är liksom och de afrikanska länderna. Ja. Så att, det där är lite intressant faktiskt, just det här med nationella särdrag. Det är något jag återkommer till ganska ofta i konversationer med andra och så också. Väldigt roligt. Och det är viktigt tycker jag när man jobbar internationellt och globalt att du har en förståelse för det. Och det är också en förväntan när man jobbar i en global koncern. Att annars gör man ju bort sig. Man kan ju inte bete sig på samma sätt i hela världen. Utan förvänta sig de att jag ska peka med hela handen så får jag göra det. Även om jag normalt sett är ganska konsensusdriven som chef själv också. Mm. Som svensk är man för det mesta det. Så att, det är intressant. Men du var där 2014 sa du, blev du speditör? Mm, då blev jag speditör. Och tänkte att nu ska jag skapa allt det kundvärde jag ville ha när jag var transportköpare för de stora kunderna i Sverige och världen. Och när jag steg in i speditionsbranschen så träffade jag väldigt många duktiga personer. Spedition är ju lite ett hantverk för många. De känner mycket folk. De är duktiga på att fixa. De är också duktiga på att tjäna en del pengar på det de gör. Men de är ju väldigt långt ifrån att vara automatiserade. Jag kan säga att pengar tjänar, det inte beror på fixarförmågan. Ja, jag skulle nog vilja säga så att när du kommer från industrivärlden så är ju automatisering och det är ju högt på alla egentligen industriföretags agenda. Få bort mängden direkt lön per krona. Ja, och det har man ju jobbat man med i sina produktionsprocesser under lång tid. Och det har ju gått in i de administrativa processerna också. Transportindustrin har ju gått åt det hållet också med större system, större lastbärare, större fordon och så vidare. Men vi har fortfarande, om man säger vi om transportindustrin, en bit kvar. I att det är fortfarande väldigt transaktionsintensivt och det är väldigt många människor inblandade i den administrativa delen av transportindustrin. Absolut, och där tror jag också att man har en skillnad då på att du är kanske på ett åkeri i norra Europa som kan vara ganska automatiserat. Väldigt högt automatiserat, både med ruttplanering och optimering och allting. Till då Scan Global Logistics som var en sjö- och flygspeditör. Mm. Där det var papper. Där det var papper och vi jobbade med olika aktörer i hela världen. Vi var ju tvungna att... vi hade ju underleverantörer i alla världens länder. Vi hade agenter i alla världens länder. Väldigt många bra. Några mindre bra också. Men framförallt så hade vi ju inga automatiserade processer för att styra det hela. Utan vi jobbade ju med papper och penna och telefon för att hitta plats på båtarna, hitta bra priser. Kunderna ringde och frågade efter priser. Vi ringde tillbaka 1-2 dagar senare och gav en bra hands-on service. Jag brukar jämföra det med vi är ju en speditör inom sjöflyg. Är ju precis som en resebyrå på för 15-20 år sedan. Du ringer till resebyrån och säger att jag behöver ha en flygbiljett till New York. Resebyrån kollar upp vad finns det för alternativ. Det finns något med Lufthansa, det finns något med Air France, det finns något med SAS. Ringer tillbaka till dig med lite olika prislappar. Du tittar igen och sen så frågar du chefen, får jag gå och åka på den här resan? Och sen ringer du och så kanske priset har ändrats och sen blir det massa kommunikation. Och precis som reseindustrin fungerade för 20 år sedan funkar ju speditörsvärlden fortfarande idag. Och ser man de resebyråer som trots allt finns kvar, de säljer ju inte standardresan längre. Utan de säljer äventyrspaketet. De säljer den här, du vill på safari, då bokar vi det och sen vill du besöka det och det och sen vill du göra detta och de syr ihop de här unika. Det är så långt resebyråerna har automatiserat sig nu. Att det är inte, du går inte dit för att köpa en spisresa i resebyrån längre utan det köper du på nätet. Precis, och det är ju där jag ser utvecklingen ske inom spedition också.
Det kommer behövas många av de här speditörerna. Vi hade en jättespännande projektbusiness på Scan Global. Vi jobbar också mycket med automotive utifrån ett ganska tidigt skede. Och där är det ju verkligen att du hela tiden måste vara olika situationer, olika möjligheter, inget standardpaket. Och där behövs speditören fortfarande i allra högsta grad. Alla stora speditörer och transportföretag har antingen egna avdelningar eller egna bolag till och med för krångliga kunder. Dels har de sin standard Big Mac och company-produkt, det vill säga typ sälj dörr-till-dörr-transporter av pallar, till exempel, över hela världen, eller paket, eller något annat sånt. Ett antal sådana här standardprodukter. Och du vet vad du betalar för och du får det du betalar för, men inget mer. Och du får liksom leverans när bilen råkar ha rutten förbi din adress. Du får inte specialanpassat på något sätt. Och sen har du de kunderna som säger nej, det är inte good enough. Vi vill ha tidsstyrt, vi vill vara med och styra robustheten i systemet, vi vill ha trafik de och de dagarna och inte de och de och så vidare. Och då har du de här bolagen som skänker dedicated services och andra som jobbar med i princip några få men väldigt stora kunder. Alltså blir hovleverantör till ABB eller vad det nu kan vara, något sånt stort. Och de där bolagen, de är ju jättespännande och komplexa. Precis, men jag tror ju mer att titta på de olika transportbehoven som du har. Du nämner en Big Mac. Även om du är ett stort företag så köper du de här standardtransporterna. Standardcontainer från Shanghai, från Ningbo, från Ho Chi Minh i Vietnam. Ja, tar man ett klassiskt 80-20 så måste det ju vara majoriteten av det man köper borde ju vara standardiseringsbart. Ja, jag skulle säga 90-10 till och med. Du har en stor mängd produkter och som är väldigt standardiserade flöden på. Därmed också sagt att trots att det är standardiserat så sitter du ju i en marknad där vi nu fokuserar på sjömarknaden som också svänger ganska mycket. Den är ju helt egentligen tillgång efterfrågan styrd. För vi ska glida in på där du är nu, för vi är ju framme där, eller hur? Ja, vi har kommit dit nu snart. Vi har snart kommit dit. För du var speditör och du jobbade med detta. Berätta, hur såg resan därifrån ut till Adnaven där du är nu? Jo, men när jag var speditör så kände jag att det finns ju två delar som vi gör. Vi gör ju de här superbra sakerna. Men det är ju bara 10% av det som faktiskt behöver göras på det viset. För de övriga 90%, att plocka hem containers ifrån Asien eller skicka containers till hela världen, är ju ett jobb som är väldigt manuellt fortfarande för jag tror alla stora speditörer. Det är ett ganska icke-värdeskapande jobb. Det handlar ju om att flytta information från ett ställe till ett annat. Och vad kostar information det? Från en kund till en åkare eller från en kund till ett rederi. Vad är en typisk kostnad för att plocka hem en 20-fots container från Kina till Göteborg? Det ligger någonstans mellan 10 och 15 000. Beroende på hur mycket du har, vad egentligen dagspriset är för det hela. Och då ska vi också komma ihåg att sjöfarten i sig är ju en liten del av pengarna också. Och det beror ju på vilka inkotöms du köper också. Så det är typ en krona kilot? Ungefär, jag skulle säga. Att, ja, något sånt. Något sånt. Jag brukar spontant säga att du har en förkostnad som är ungefär 5 000 kronor. Hamnavgifter, upphämtningsavgift, exportklarering. Du har en huvudfrakt som varierar beroende på säsong. Det kan vara allt ifrån 500 dollar till 1500 dollar. Beroende på när, var och hur egentligen. Och hur mycket plats det finns på båtarna. Så det finns en initial och sen har du fallande naturligtvis. För man fyller containern tills den är full. Och om man har en full container då som lastar 15 ton säger vi. Då är det 15 000 kronor. Så utslaget blir det en krona per kilo. Ja, det tycker jag är en bra tumregel. Om du lyckas fylla lastbäraren, annars blir det dyrare naturligtvis då. Precis. Det är ju ingenting. Nej. Men alltså, det är fortfarande aggregerat en stor kostnad för många företag. Det är ju dyrare att beställa hem pizza.
från alltså, lokala pizzerian. Ja, om du räknar kostnader per kilo så är det absolut dyrare. Ja, och nu pratar vi andra sidan jorden. Mm. Vi pratar 6 veckors transport liksom. Eller precis. Ja. Vi mätte ju det på Gunnebo ganska mycket. På vad olika varor hade för ja, just hemtagningskostnaden per vara. Och, det är ju ingenting. Den är ju, skiljer sig ju väldigt mycket beroende på vad du köper för någonting. Men vi ska också komma ihåg att en del av kassaskåpen som vi köpte. De vägde ju lite grann, ja. Ja, de tunga vägde lite grann, men vi hade också sådana här hotellkassaskåp, om du vet vad jag menar för någonting. Som egentligen inte kostar några pengar heller. Men där fick vi ju en transportkostnad bara ingående. Så var ju den i princip 15-20% av godsvärdet. Det betyder ju något. Och då betyder det någonting. Yes. Men om man köper en skjorta, H&M köper en skjorta och de betalar 1 krona per kilo och en skjorta väger 150 gram eller något sånt. Då har det mindre betydelse. Då, och skjortan säljs i butik för 349 kronor. Den fraktkostnaden var mindre än en spänn för den här skjortan. Då kan du tredubbla fraktpriset och du märker inte det på prislappen. Egentligen. Så kan man säga det. Så okänsligt är det här systemet egentligen då. Mm. Det är många som vet att skillnaden är stor. Men jag tror inte folk vet hur stor. Mellan den verkliga fraktkostnaden och till exempel ett varas pris i butik. Jag tycker det är intressant att du drar den liknelsen. För att ofta så är det ju precis det du säger. Att när du tittar på hela produkten som du antingen bygger eller köper in. Så har du en relativt lågt fraktkostnad på ganska mycket produkter. Samtidigt så är ju andra sidan av myntet är ju att när du summerar alla transporter som du köper så är det en av topp 10 commodities för nästan alla företag. Så är det. Och någonstans så är ju det en stor kostnad att hantera bland många kostnader. Vi ska länka till en artikel om, den är nog från 2015-2016, men det handlade om när Apple släpper sin iPhone varje september. Så Q4 blir ett intensivt kvartal för Apple med julhandeln och Black Friday och allt sånt. Och som alla vet tillverkas telefonen i Kina. Och då tittade man på flygmarknaden, fraktmarknaden för flyg mellan Kina och USA under Q4. Då, olika år. Och vad man såg då var att även om en iPhone, lådan som en iPhone ligger i är väldigt liten, de har ju grymt bra på förpackningar Apple, de tar nästan ingen plats alls. Så du får plats med ganska många i ett flygplan, iPhones. Bara USA fyller de 100, jag tror det var 47 747 med bara iPhones. Så mycket flygfrakt efterfrågar de under 3 månader. Och så många flygplan finns det inte i världen att man bara kan svälja en sån puckel. Jag har ju sprungit på bekymmer för andra företag. Där de har bekymmer som sitter i avtal med flygbolag eller med en speditör. Att kapaciteten tar slut. Och Apple är också beredda att betala mer för att de säger att för vi ska lansera vår produkt. Det gör ingenting om det här kostar oss 20% mer i transportkostnad. Ja, vi pratar inte 20%. Vi pratar från $2 till $14 per kilo. Gick fraktkostnaden upp. Och en iPhone som väger typ 400 gram. För dem var det ingenting. För telefonen kostar ju 1000 spänn. Eller 10 000 att köpa ut, alltså $1000. Eller kanske $600-$700 då 2014. Så för dem så var en ökning med bara typ några dollar per telefon. Det var ingenting i Apples ur Apples synvinkel. Men för alla andra som då har en annan ekvation där, som inte har så högvärdiga produkter, för dem måste det ha varit förödande. Ja, och där är ju den trenden vi ser mer och mer i både sjö och i flygtransporterna över världen. Jag brukar likna det lite, vi är ju i Göteborg nu. Att du kan ju ha ett avtal på Gotia Towers för ett hotellrum. Säger 1000 kronor natten. Men är det bokmässan i Göteborg, som kanske många av oss har besökt, då finns det inga rum för 1000 kronor natten. Nej. Jag råkade ut för det här idag. Jag skulle köpa konsertbiljetter i present till Elton John. Det släpptes biljetter i morse.
På 5 minuter såldes de slut. Kvar fanns på Ticketmaster sådana här platinumbiljetter heter de. Och då fick man nästan en varningsskärm. De här biljetterna har dynamisk prissättning baserat på tillgång och efterfrågan. Så när jag tittade då 9:10 i morse så låg de på 3 500. Vanliga paketbiljetter, det var inga speciella platser eller något. Det var bara, de har reserverat ett antal biljetter som då var tillgång och efterfrågan baserade. Så att jag väntar på en extra konsert nu. Spännande. Ja, mycket spännande. Mm. Och vi ser ju detta komma mer och mer i fler och fler branscher och områden också. Att det är dynamisk prissättning och det har ju gällt länge inom resebranschen. Ett tåg till Stockholm kostar ju alltid olika. Ja, ja, man betalar aldrig samma som den som som sitter bredvid. Och när jag började med att köpa sjö- och flygtransporter så köpte vi på 3-årsavtal. Nu är det ju 3-månadersavtal kan du kanske få idag. Men tittar du på exempelvis SAS Flygcargo så har ju de redan idag olika prisnivåer för måndagsflighten, onsdagsflighten och fredagsflighten ut i världen. Men det var redan när jag pluggade på 90-talet så var jag två killar som pluggade min linje som var i USA över sommaren. Och de bokade alltid flighter fredag eftermiddag. Överallt. Till studenttaxa då. Och det var så mycket överbokningar att de lyckades alltid i princip sälja sin plats till en business traveler. Och kanske vänta 4-5 timmar och flyga på natten. Och på så sätt finansierade de hela sin sån här USA runt semester. Att, det är fantastiskt. Ja, fantastiskt. Vilken affärsidé liksom, att hacka systemet så. Du, vi ska prata lite om Adnaven. För vi är väl framme där nu. Nu är vi framme vid Adnaven. Jag kände väl att det var dags att digitalisera denna branschen. Det kan man tycka. Jag kände att jag hade väl både nätverket, kompetensen och erfarenheten av att vara på båda sidorna. Driva förändringsarbete med digitala verktyg som hjälp. Tänkte att det här är ju nästa bransch som kommer att digitaliseras. Antingen är jag med och gör det. Eller så ser jag på när det händer. Och då valde jag att hösten 2017 starta igång Adnaven. Ett år sedan. Med min kollega Mattias. Mm. Och vad är Adnaven då? Det är en tjänst? Adnaven är en tjänst. Vi är en marknadsplats för transport- och logistiktjänster. Mm. Vi har som mål att koppla ihop världens bästa logistikleverantörer med transportköpare. Är det Tinder för transporter? Inte riktigt Tinder. Jo, kanske Tinder. Och då pratar vi om de som faktiskt gör jobbet runt om i världen. Så Tinder, går ju inte ut på dejten. Tinder matchar ihop. Och sen sker transaktionen utanför Tinders plattform. Mm. Vi är med om att skära ihop köpare och säljare. Vi jobbar med 7 steg i processen. Från upphämtning, kan ta Kina som ett exempel. Upphämtning av ett kinesiskt åkeri till någon som gör exportklareringen i Kina. Till en aktör som ser till att godset kommer på båten. Gör bill of lading och den biten. I Sverige så har vi ju en vad vi kallar destination agent som ser till att båten kommer av. Ofta så är det rederierna som själva är de vi gör en direkt BL med dem. Till tullimportör som ser till att godset importeras till utleverans till kunderna. Så att alla de här 7 stegen syr vi samman utan speditören som en mellanhand. Så vi kan säga att vi har digitaliserat bort behovet av en speditör för många av de standardtransaktionerna som sker. De 90% som sker mellan, i dagsläget initialt sett, Asien, Europa och Europa till Asien. Enhetslast pratar vi om. Container. Vi pratar om enhetslast, om container. Ni slipper bryta, ni slipper konsolidera, ni slipper samlasta, allt det där bökiga. Stämmer jättebra. Så att det är dörr till dörr av en container. Till exempel, eller det är väl inga trailers, det är väl containers som är från Sydostasien. Vi börjar ju med containers. Men vi har ju också på designstadiet just nu LCL, Buyers Consolidation, Split Point Deliveries. Alla de här termerna som företagen ofta kombinerar också. Men som fortfarande är ganska så
enkelt att hantera. Mm. Transportbranschen är ju en av de branscher som är ännu svårare än typ hemelektronikbranschen i att jämföra priser. För att det är så olika uppbyggnader på tariffer, på villkor, på olika tillägg som görs. Det är extremt svårt att räkna ut vad en transporttjänst kommer att kosta i förväg. Om inte man är väldigt duktig på det där. Ja, och det har ju vi gjort förenklat. Speditörerna jobbar mycket med att ta bort transparensen. Just därför att idag finns ju transparens överallt. Och de vill inte kunna bli jämförda. Och de vill inte kunna bli jämförda, utan de vill vara unika. Samtidigt så ska vi också ha med oss att in i transportvärlden så har ju Kühne+Nagel en gross profit på 33%. Schenker och Sjöflyg 36%. Och Grier har 2. Panalpina 27% gross profit. Och där någonstans så är ju också deras argument till att motarbeta transparens. Och skapa de här, vad många kunder säger, specerifakturorna som finns. Så att av de kunderna jag möter idag, men de kunderna jag också möter när jag var speditör, så jobbar ju, så är ju högst upp på listan är vad kostar det? Dörr. Nästa är, jag bryr mig inte så mycket om det kostar 5 kronor mer. Jag vill ha en pålitlig tjänst. Vad är transparensen i reliability? Hur säkerställer jag att godset kommer fram helt rent och i tid? Det är det man inte får när man beställer på Wish eller AliExpress eller de här. Det tar 6-7 veckor och du vet inte riktigt. Nej, du vet inte när det kommer. Du kan inte planera efter när det kommer. Och det är ju för väldigt många transportköpare väsentligt att du kan styra det. För du har en produktion, du har en kundleverans som väntar på att det här materialet eller produkterna måste komma hem. Ja, jobbar du business to business så kan du inte ha osäkerheter. Det funkar inte om det liksom är saker du behöver. Och det är det väl oftast när man fraktar sånt så långt. Så, att, mm. Så vad Navem har gjort är att vi har ju kopplat samman alla parterna i kedjan som faktiskt gör jobbet. Digitalt. Och erbjuder transportköparen en marknadsplats där de enkelt och lätt kan skicka in sin pickup-adress, sin leveransadress. Och välja då, vi har alla världens rederier med. Vi har alla världens schedules med för alla båtar som de kör med. Föreslår ni en kedja? Vi föreslår en kedja. Så de slipper gå in och göra 7 val? Precis, vi föreslår en kedja som är optimal för transportköparen. Men vi erbjuder också transportköparen att gå in och manuellt göra justeringar i den här kedjan. De kanske har sitt favorittullombud som de vill använda. De kanske har sitt favoritåkeri som de vill jobba med på endera sidan av kedjan. Och precis som att man kan låta systemet göra hela jobbet så kan också transportköparen själv få designa hela eller delar av kedjan själv. Får de 7 fakturor? De får en faktura från varje logistikleverantör idag. Så de kan i princip ha, för jag menar det kan ju vara så att de är en sällan kund hos rederiet och hos den kinesiska åkaren. Men de kan ju vara en ofta kund hos det svenska åkeriet som kanske tar hand om mycket av deras utleveranser, vad vet jag. Så de kan ha speciella leverantörsavtal med vissa av de här som ni inte ser då. Vi vill ju styra processen och sekvensen av det hela. Och där är ju vår plattform unik i att när du har gjort en bokning så går det ju till den som har sjöfrakten för att bekräfta den. Och sen automatiskt så bekräftar ju de upphämtningsadress av containern, tomcontainern och när du har cut-off och closing. Och sen går ju det till åkaren. Och sen så styr vi ju hela sekvensen. Och därför så på så sätt så låser vi också in att få kunden tillbaka till plattformen. Samtidigt som vi erbjuder möjligheten att jobba med sina leverantörer. De som de mest tycker är bäst i kedjan. Bryr ni er om att hänga med sändningen sen? Eller släpper ni ert grepp om den när kunden väl har bokat? Vi följer sändningarna själva 100% för att säkerställa att alla sakerna
flyter på hela tiden. Så ni är som en slags TMS-system egentligen? Ja, det skulle man kunna säga. Vi är ju närmare TMS-system än vad många speditörer jobbar som. Men då är ni ju inte bara Tinder, utan då äger ni dessutom restaurangen de dejtar på. Eller inte riktigt, men ni är mariachi-bandet som håller koll på... Vi håller koll på det, och vi gör det för att kunderna vi har ska känna sig trygga i att få samma service och proaktivitet, eller bättre proaktivitet än från speditörerna. Så vi följer ju båtarna både utifrån rederiernas track and trace. Vi följer båtarna utifrån deras AIS-positioner, det vill säga deras GPS-positioner. Vi tittar på avvikelser från rutterna för att tidigt kunna planera, ja, egentligen skicka ut alerts till alla parter som berörs om du har en försening på ett eller annat sätt. Och sen jobbar vi hela tiden med att automatisera bort, så att även om vi har koll på allting så lägger vi inget manuellt jobb i det, utan det är systemet som själv övervakar och notifierar de parterna som berörs av det hela. Så att om jag blir kund till er och säger att jag använder er plattform för att beställa mina transporter, så får jag samtidigt en nivå av koll då? Ja, då får du full kontroll på dina inflöden eller utflöden. Alla dina beställningar. Du ser precis var båten är. Du ser precis vad du har för avvikelse. Samtidigt så mäter du också, får fulla nyckeltal på rederiernas och dina service providers tillförlitlighet. Och när vi börjar titta på de här verkliga siffrorna som finns hos parter i logistikkedjan, så är de ju sällan så höga som vi önskar att de är. Det sker en hel del rullningar av containers. Det sker vissa rederier är bättre eller sämre vid olika tidpunkter också. Så vi fokuserar ju på att mäta och se till att har upphämtningen gått som den ska? Har båten gått som den ska? Har båten kommit fram som den ska? Och har leveransen skett som den ska? Vi har också systemstöd för att minimera och mäta demurrage och detention. Det vill säga hamnhyror och hur du minimerar den kostnaden, som är en ganska stor del för många företag. Så att vi på ett bättre sätt kan hjälpa kunden att ta actions på att få ner den kostnadsbasen. Och när du säger kunden, så är det den som bokar transporten? Vi ser kunderna som de som bokar våra transporter. Men ni har även en relation till rederierna, till åkerierna och de andra, som ni får ni någon finders fee när ni bokar åt dem, eller hur fungerar det? Ja, det är ju där det som vi pratar om våra kunder som transportköpare. Mm. Men våra verkliga kunder är ju faktiskt rederierna, åkarna. Mm. Och de som utför tjänsterna. Mm. För det är därifrån vi får en commission fee för det jobbet som vi gör. Ja, just det. Så ni sitter som en mäklare emellan, kan man säga, men ni tar betalt av säljaren? Ja, vi tar betalt av säljaren när de får en bokning från vår plattform. Så det är gratis att vara leverantör, men när de får ett uppdrag så får vi en kommission. Per bokning. Intressant. Vi har hållit på ganska länge, men om vi ska blicka lite framåt. Vart ser du då att ni och transportindustrin är på väg? Ni ligger ju i framkant och vill digitalisera allt som bara går. Här. Vi vill ju digitalisera allt som är manuellt. Allt som är onödigt jobb i processen. Jag ser ju att just nu pågår det ju väldigt mycket inom digitalisering inom logistik. Minst sagt. Vi är mitt i en förändringsresa som påverkar inte bara hur vi köper och säljer transporter, utan också hur vi levererar saker. Och vi har ju blockchain som ett område som i sig det sker jättemycket inom. Jätteintressant. Det är just nu tokhypat. Alldeles för tokhypat, men det är ett väldigt intressant område. Ja, och det är många av de här sakerna som händer just nu som kommer bli väldigt bra. Vi ser ju själva en stor, bara från det att vi satte igång för ett år sedan,
så har det ju kommit upp ett antal aktörer till. I Kina så har de ju redan ett femtal plattformar för e-handel och transporter. Vi har ett antal stora aktörer, Flexport i USA, Freightos i Israel, USA, Freighthub i Tyskland, iContainers i USA, som alla är inom området att digitalisera bort det här. Maersk har ju sitt Twill Logistics som är på gång. CMA har sitt Freddy som är deras kanaler. Ni är inte ensamma. Vi är inte ensamma, nej. Men det är också detta som gör att förändringen kommer gå så mycket fortare. Det är en växande marknad naturligtvis. Och marknaden är enorm. Den är global, den har en jättepotential och det kommer ske mycket inom de närmaste åren. För vad man ser här, det ni egentligen kapitaliserar på, det är ju att IT-mognaden går upp lite grann. Inte jättemycket. Hos alla dessa transportköpare i världen. Det stämmer, och vi ser ju en ganska stor skillnad i när vi möter kunder idag. På den yngre generationen, de förväntar sig att allting är online. Självklart. Allting är tillgängligt. Allting är transparent. Och många av de 80-talisterna uppåt börjar nu också nå lite högre positioner inom företagen. Och är nyfikna på och vill effektivisera sin administration. I vår plattform får du ju direkt ett svar på din transittid, din totala kostnad från dörr till dörr. Samtidigt som du får möjligheten att trycka på boka när du känner att alla parametrarna är rätt. Man har ju vant sig vid det. Det är så man bokar sina flygbiljetter, det är så man bokar sina resor, det är så man köper sina julklappar. Det är klart man vill göra det på jobbet också. Jag träffar väldigt få människor som idag vill ringa runt till 5 speditörer för att fråga om ett pris, för att titta och förhandla med några stycken, för att sedan lägga en bokning i ett mejl och inte ha en uppföljning på godset. Ja, det är en enorm tidsbesparing naturligtvis som digitaliseringen medför här. Och det ska bli kul att följa er och er bransch. Stort tack Andreas för att du kom. Det var väldigt trevligt att träffa dig. Tack så mycket. Och tack till dig som har lyssnat. Vi börjar nu närma oss, om jag har räknat rätt, lanseringen av min engelska podd som kommer att heta Logistics Rocks. Och det antar jag att ni har sett. Den kommer att ha lite annat format än Logistikpodden. Vi kommer att släppa hela första säsongen, eller hela första volymen som jag väljer att kalla den, samtidigt. Netflix-style. Och om jag har räknat rätt så kommer det att ske i ganska så snart. Så stay tuned. Ni kan hitta Logistics Rocks på logistics.rocks eller på Facebook, där vi har en Facebook-sida också kopplat till Logistics Rocks. Och som ni förstår på namnet så kommer den att handla om logistik, men också om rock'n'roll. Ha det så bra. Vi hörs. Logistikpodden.